God morgon. Välkomna till Nordea Open-studion i Båstad. Idag ska det handla om entreprenörskap på temat Alla ska med. Entreprenörer räddar världen, men hur får vi fler att våga och vilja? Jag heter Johan Trocmé, ansvarig för gruppen som har hand om hållbarhetslänkad finansiering i Nordeas Investment Bank, också ansvarig för vår tematiska analys. Och här i studion har vi idag en fantastisk panel. Jacob De Geer, entreprenör och företagare. Lotta Borgoin, chef för Private Banking på Nordea. Evin Settin, entreprenör och författare, föreläsare. Och Deka Abukar, vd och grundare av Bling. Jag tänkte innan vi kastar oss in i temat för dagen, vill ni bara introducera er själva kort? Vill ni ta det i ordning här? Du börjar, Jacob. Jacob De Geer har väl hållit på med olika entreprenörsaktiviteter de senaste 30 åren. Den senaste var ett betalbolag som heter iSettle. Och drivs och är passionerad kring entreprenörskap, vilket var ett av skälen till att hoppa in i SVT:s Draknästet och fortsätta den resan där. Vi kommer tillbaka till det. Lotta? Lotta heter jag, är ansvarig för Private Banking på Nordea. Vi har många entreprenörskunder och jag har en stark drivkraft att vilja ha ännu fler entreprenörskapskunder. Och ju fler entreprenörer vi har, desto bättre är det för Sverige. Det bidrar till fler arbetstillfällen och mer tillväxt till Sverige. Så det är så vi framtidssäkrar Sverige. Mm. Evin? Evin Settin, tidigare advokat som hanterade 16 mord, 36 mordförsök tills dess att jag insåg att jag vill vara med och göra skillnad så att människor kan leva istället för hamna i det tragiska gängvåldet. Och min mission är att se till att näringslivet vet att potentialen, den finns i våra förorter och någon måste öppna dörren om vi ska bryta utanförskapet. Spännande. Deka Bockar, med grundare till Bling, där vi arbetar med att använda drivkraften i entreprenörskap för samhällsförändring och skapa ett mer inkluderande samhälle. Mm. Om ni ursäktar om jag använder metaforen, lägga upp bollen, men för att lite grann starta igång oss för den här dialogen då, med tanke på omgivningen och sammanhanget här då. Jag tror vi är överens här att vi behöver fler entreprenörer, men det finns ju, vet vi alla från data, från statistik idag, en skevhet i vilka som vågar satsa på att starta företag och vilka det är som får kapital och som får stöd från mentorer och coacher och liknande. Så tittar vi här i Sverige så är en tredjedel av nya företag enligt Tillväxtverket som drivs av kvinnor, en ganska hög andel, men det är mindre än 1% av riskkapitalet som går till bolag med enbart kvinnliga grundare. Breakit gjorde en studie förra året som visade att mindre än 1% av riskkapitalet gick till bolag som är baserade i förorten de senaste 8 åren i Sverige. Och det är 3/4 som gick till Stockholmsområdet. Så det är en ganska kraftig skevhet i vart det här kapitalet söker sig. Och företagande kan ju vara en väg ur underprivilegierade miljöer. Och det är ju inte bara för entreprenören själv som ger sig in på det här, utan också då för andra genom att nya jobb kan bildas av verksamheter som blomstrar och utvecklas. Mm. Och det finns ju väldigt många som kan och kanske måste vara med och bidra då. Inte bara samhället, utan skolan, investerare, banker som Nordea, företag. Så det här tänkte jag vi kommer in på lite grann. Och frågeställningen då tycker jag kan man väl lägga upp som: hur uppmuntrar vi fler att bli entreprenörer och starta företag? Och varför ska man bli entreprenör? Jag tänkte börja med dig, Deka. Du var med för 10 år sedan och startade Bling. Kan du berätta lite grann med det som exempel? Hur började det och vad står ni idag? Bling började med mig och min medgrundare som egentligen var bara passionerad. Eller så här, vi kommer från entreprenörsfamiljer, själva drivit bolag. Min mamma startade bolag 1 år efter att hon flyttade till Sverige. Mm. Så det är liksom allt jag har sett henne göra. Och det gjorde ju ändå att vi fick liksom en snabb skjuts in till det svenska samhället. Så att jag har ju sett på nära håll vilken impact entreprenörskap har på individ, samhälle, familj och så vidare. Mm. Och samma sak med min medgrundare. Och vi ville skapa fler entreprenörer. Sen hade vi faktiskt inga mål om de skulle starta bolag eller inte. Utan för oss var så här: hur kan vi förändra samhället? Jo, det gör vi genom att skapa entreprenörer, för de i sin tur skapar massa positiva saker. Sen kan det vara bygga bolag, det kan vara man tar ansvar för sitt kvarter eller vad det nu än blir. Så startade vi. Egentligen 2 passionerade individer, hade ingen 10-årsplan utan ville bara göra någonting. 10 år senare så har vi en organisation med flera anställda där vi jobbar året runt med att erbjuda coaching och tillgängliggöra entreprenörskap för så många som möjligt, framförallt för folk i förorten. Och sen har vi även startat en investeringsfond för att egentligen det Evin säger om att det finns potential i förorten, det finns potential i mångfald. Låt oss ta vara på det och låt oss skapa ett starkt Sverige AB. Så där är vi då. Vilken resa. För som jämförelse, vill du berätta lite grann?
du nämnde advokat. Som nyexad jurist så startade du advokatbyrå med inriktning på brottsoffrens familjer. Hur kom det sig att det blev den inriktningen, det spåret? Ja, men jag hade egentligen inriktning mot EU-rätt och jag hade jobbat politiskt väldigt länge. Jag ville förstå vart Sverige var på väg och tyvärr var det en väldigt liksom, tragisk bana där jag var med i. Men jag kommer från en entreprenörskapsfamilj. Jag brukar säga vägen ut från arbetslöshet in till innanförskap. Det var att andra personer fick, som själv kanske inte visste hur man drev företag, visade mina föräldrar hur man faktiskt driver företag. Så att man ska veta att den enskilda personen som kanske inte är bäst på att driva företag öppnar upp en dörr till att någon annan ska göra det. Mm. Men för mig var det lätt att jag hade ju språket, jag hade ju nätverket, jag hade kunskapen. Så att bli entreprenör var inte så svårt för mig. Mm. Så för sådana som oss är det lätt att göra det. Men de som inte har nätverket, hur gör man det för dem? Ja. När vi pratar om de här frågorna så pratar man om utmaningarna. Jag tycker om att vrida på perspektivet. Hur gör man Sverige som starkast? Vet ni vart Sveriges yngsta befolkning befinner sig? Berätta. I förorterna. 53% av befolkningen i Vivalla, lyssnar, 53% är under 25 år. 47% av befolkningen i Rinkeby är under 25 år. I Angered, som ett område, alltså ett utsatt område om man definierar det enligt polisens definition, i Göteborg, 50% är under 25 år. Varenda entreprenör och företagare som hör detta bör ju säga, hur kan jag säkerställa att de blir mina talanger? Hur kan jag säkerställa min kompetensbrist med att anställa därifrån? Och här tror jag, här har vi den viktigaste frågan för Sverige. För att bryta utanförskapet men att säkerställa framtidens kompetens och göra Sverige så starkt som möjligt. Och det tycker jag är en affärsidé. Lite här på den röda tråden med hur man kommer in på entreprenörskap och alla kanske inte är lämpade för det från början och så vidare. Jakob, om jag vänder mig till dig, din resa är ju rätt spännande också kan jag tycka. Du nämnde iSettle, men om man tittar vad du gjort dessförinnan, filmtjänst, Amebo, mediebyrå, Tre Kronor och sen iSettle som blev en ekonomisk rungande framgång får man ju säga, såld för 19 miljarder till PayPal. Men hur kom du igång på det här området? Vad ledde dig in på det här? Ja, men lite på samma tema. Jag kommer från en entreprenörsfamilj med föräldrar som har drivit eget och liksom blivit inspirerade därifrån. Men för min del så tror jag att jag pluggade sen jag gick på handel så tänkte väl att det skulle bli banker eller något annat spännande. Usch då. Och precis utanför dörren så började på den tiden, det är så gammal är, så började liksom internet börja röra på sig. Och det jag tyckte var så spännande med internet var att det liksom på något sätt demokratiserade spelplanen. Helt plötsligt kunde en person som jag som var 20 år då veta precis lika mycket som någon som var 55 och hade gått liksom karriärsvägen. Och det där inspirerade mig väldigt mycket. Jag ville vara med på den resan och tyckte att det såg väldigt spännande ut. Så då kastade jag mig in i något helt nytt område. Så där började liksom, det var det som fick igång mig på att liksom undersöka möjligheterna att inte gå den vanliga vägen och inte bli liksom de traditionella yrkena utan börja något helt nytt. Ja. Så att där började det. Och jag, på det som vi pratar om, jag är med om, det finns otroligt mycket som vi kan göra i samhället idag. Men för min del, det som driver mig otroligt mycket är entreprenörskap. Jag tror att om jag vore politiker idag, vilket jag inte är och inte ska bli, så skulle jag sätta visionen, hur blir Sverige världens mest entreprenörsvänliga land? Eller hur blir vi världsmästare i entreprenörskap? Ja. Då kan man börja längst ner i åldrarna. Företagande och liksom känslan av tillhörighet och sammanhang liksom byggs väldigt mycket i företagsbyggande. Så kunde man liksom jobba med den visionen och ha det som en vision för Sverige, så tror jag att vi skulle successivt lösa väldigt många av våra problem på vägen. Ja. Jag tänkte låta oss utforska det lite vidare, för det är ju mycket av vad det här också kommer att handla om, tänkte jag, i samtalet vi har. Men först tänkte jag, Lotta, du ska inte slippa undan heller, men även om du jobbar på bank, jag har förstått att du har provat på företagande med ett halvlyckat utfall i form av sommarjobb inom rörmokeri. Men sen från det gått till investment banking och nu den här rollen du har på Nordea. Men hur ser du? Först måste jag förtydliga att man kan aldrig vara halvlyckad. Man lär sig alltid någonting på vägen. Så, ja. Så misstag är ju någonting man lär sig från och därför är lyckosamt. Men för att knyta an, Jakob, och till dialogen här, liksom, för er som sitter här i publiken, men för er som är på mer digitalt. Om jag tittar runt mig här i Båstad så ser jag Nordeas logga på ganska många olika ställen. Men jag ser också en slogan som säger change the game. Och för mig, change the game, det handlar om en sak. Det handlar om att ta ansvar.
Är man en stor arbetsgivare som vi faktiskt är med 30 000 anställda så är det lite som Bamse. Man är stor, man är stark, men man måste också vara snäll. Och för snäll, vad är det då? Jo, men det handlar om att ta ansvar och ta ansvar i samhällen där vi agerar i. Och vi vill ju lämna ett positivt avtryck i alla 107 orter som vi finns i Sverige. Och för mig handlar det liksom positivt avtryck. Jo, men det handlar ju om att hur kan jag hjälpa till att identifiera unga som vill men också behöver våga starta eget företag. Och det gör jag mycket via utbildning såklart. Det har vi varit på här. Det ska börja tidigt. Vi kan göra det via att inspirera och vi kan göra med att coacha och stötta. Men vi kan också göra det med att se till att finansiella medel ska vara rättvisa. Och då börjar man titta på sig själv. Okej, har vi kvinnor i eller mångfald i våra kreditkommittéer? Kan vi förbättra det? Så det finns ju så många saker som vi måste göra. Och för att göra en punkt här på Nordea var det ungefär 1,5 år sedan som vi tog ett strategiskt beslut att ESG som vi pratar om som är liksom lite förkortningen utav hållbarhetsarbetet E som environmental, klimat, S socialt ansvar, G governance och bolagsstyrande. Historiskt sett så har vi fokuserat väldigt mycket på klimatet och det ska vi göra, absolut. Det är jätteviktigt och det har vi gjort i 10-20 år. Men det strategiska beslutet vi tog för 1-2 år sedan, det var ju att hur ska vi skifta så att vi tar ett större ansvar i S-et, det sociala ansvaret. Vi som stort bolag måste ju verkligen se till att vi framtidssäkrar Sverige genom att ta det ansvaret. Ett jättebra exempel som jag är så stolt över som vi gjorde här igår i Nordea Open. Vi bjöd in 40 ungdomar hit till en av våra mötesrum och så satte vi 5 inspiratörer på scenen som berättade om sin bolagsresa och inspirerade de här 40 eleverna som satt i publiken. En bra grej, Decka, där hade du några av din kontaktnätverk som var med också där, så att vi når ut till rätt ungdomar också. Men det är en grej som vi kan göra mer konkret och det finns många saker vi gör, men bara för att lyfta en sak. Mm. Lite som Lotta tar upp här nu med en jämnare spelplan. Jag tänkte Decka, jag vänder mig till dig. Jag vet att din mamma startade, som du nämnde, och drev företag. Du växte upp med det, det var det normala för dig. Hon hade 9 barn. Mm. Jag tar bara ett andetag, respekt. Wow! Och driva företag samtidigt, för jag tror vi alla vet att driva något företag, det är inte 9-5. Det är en helt annan livsstil. Så att med 9 barn med i bilden, ja, var jag lite chockad. Men med den erfarenheten som du har levt och andats det här, har du några tankar kring vad man skulle kunna göra konkret för att jämna ut spelplanen, för att göra det möjligt, tillgängligt att bli entreprenör? Mm. Nej, men om jag tar henne som ett konkret exempel. Hon kunde knappt språket när hon startade sitt bolag. Hon gjorde säkert massa misstag. Men hon vågade ta för sig och gjorde det själv ganska mycket egentligen. Tänk om man kunde fånga upp nyanlända som hade den drivkraften och ge dem rätt verktyg. Tänk nu att hon inte hade rätt verktyg, ändå drev hon det i 15 år. Så att man måste ju också kunna använda entreprenörskap som en del av integrationsarbetet och inkluderingsarbetet. Och inte bara tänka att vi ska bygga stora bolag, utan vår liksom kioskägare är en entreprenör. Hur kan vi stärka den individen? Men jag tror också en annan fråga när det kommer till kvinnor, framförallt 9 barn. Jag har 2 barn, jag klarar knappt av det. Så att jag har all respekt till henne. Men det är att också möta kvinnor där de är och våga säga att så här, jag startade mitt första bolag under min mammaledighet. Det är ingen som pratar om att man kunde bli entreprenör när man har fått barn. Det är kanske där vi ska prata, för det är där många tänker om för första gången i livet kanske stannar upp. Så att jag tror vi måste göra om det här med hur når vi ut till människor och inte kanske tänka bara traditionellt. Vi sitter i ett kontor mitt i stan och tänker alla ska ta sig hit. Utan är det ute i förorten? Är det på öppna förskolan man ska prata entreprenörskap? Är det ute på sociala medier? För där finns våra unga idag. Ändra kommunikationsstilen tror jag bland annat. Även vad tänker du? Jurist, kvinnlig jurist och entreprenör samtidigt. Jag gissar att det kanske inte alltid har varit helt lätt heller i termer av hur spelplanen ser ut och förutsättningarna är och alla syn på det. Ja, men vi vet ju, vi ser ju också när det kommer till advokatbranschen, bland annat hur män får en större del liksom utav uppdragen, större delen liksom utav med delägarna är de manliga delägarna. Trots att vi är ett av världens mest jämställda länder så har vi liksom den snedvridningen. Och det blev tydligt för mig, det spelar ingen roll om du är en ung entreprenör eller om du är en som inte kan prata svenska eller för den delen jurist. A och O, det är nätverk. Och det måste man förstå. Nätverk är precis
allting för att kunna skala upp, behålla uppdragen eller växa överhuvudtaget. Och just att kunna vara det nätverket som öppnar dörrar är otroligt viktigt. Och här tror jag att vi måste vrida på vilka aktörer kan vara med i öppna dörrar. Hur skulle egentligen den andra sidan rannsaka sig själva? Dels de som delar ut kapitalet, de som ger uppdragen, hur ser de själva på sig själv? För problemet att bryta utanförskapet, det handlar ju inte att de som själv befinner sig i ett utanförskap ska bryta någonting, utan det är de som är i ett innanförskap som faktiskt ska möjliggöra det. Och det tycker jag vi pratar alldeles för lite om. Men skulle vi sätta blåslampan på andra sidan, då skulle spelreglerna behöva ändras avsevärt. Så jag tror att nätverk, det är A och O för att kunna lyckas. Och då måste man rannsaka sig, öppnar jag dörren? Hur många öppnar jag dörren för? Mm. Vilka öppnar jag dörren för? För vi är vana att öppna dörren för de som är som oss. Så att jag brukar säga, vill du vara med och se till att säkerställa Sveriges framtid, då ska du se till att öppna dörren för en person som inte bor i ditt område, inte tillhör ditt nätverk och som du inte ens tjänar någonting på överhuvudtaget. Då gör det skillnad för Sverige. Men om jag får lägga till där, en sak som vi pratar för lite om, eller vi borde prata mer om, det är ju utbildning. Mm. Och det måste börja i väldigt tidig ålder. Gymnasiet är för sent. Så vi pratar liksom senare i mellanstadiet, kanske högstadiet, där vi måste göra riktade insatser. Och jag kanske inte kan ändra hela skolsystemet. Det är ju en jättestor elefant som man måste stycka. Men jag kan i alla fall påverka att alla på Nordea har rätt till 2 volontärdagar per år för att gå ut, till exempel att lära ut ekonomi till mellanstadie- och högstadieelever. Mm. För att ha baskunskap i inkomst, utgift, budgetering, spara. Och på det sättet kanske väcka lite av en insikt eller en lust att på tidig ålder börja ha lite koll på sin ekonomi framåt. Och där, Jakob, du får gärna berätta. Där har ju vi krokat arm under sommaren och verkligen försökt att göra skillnad för många ungdomar från Upplands Väsby där du bor. För att jag tror att när vi är konkreta och hjälper ungdomarna som behöver det i väldigt tidigt ålder, då kan vi göra skillnad. Absolut. Nej, men jag driver ett stort projekt i Upplands Väsby, en förort lite norr om Stockholm, där vi har startat en stor idrottsanläggning där vi försöker få in barn och unga för att ge dem sammanhang både för integration och folkhälsa och förebilder och så vidare. Och där har Nordea varit en fantastisk partner. Vi hade 40 unga barn mellan 7 till 13 år här nere 2 dagar i Båsta, och de fick lära sig allt om budgetering, hushållsbudgetering och så vidare, och hur man ska tänka för att liksom starta företag och hitta mening på sikt. Och det är otroligt inspirerande och spännande. Men jag skulle vilja gå tillbaka till statistiken som du pratade om, ja, och entreprenörskap. För att ibland får man alltid känslan av att det är liksom ingenting är på väg åt rätt håll och allting håller på att gå åt helvete. Och jag upplever inte riktigt så, utan statistik laggar ju alltid. Och den statistik vi ser idag är baserad på liksom gårdagen på något sätt. Jag tycker en bra temperaturmätare är att titta på hur liksom entreprenörskap bland unga ser ut. Och där tycker jag att Draknästet var fantastiskt spännande. Mm. För att vad vi såg där var ju just saker som jag inte ser kanske i min vanliga roll när jag investerar i bolag och de entreprenörer som jag träffar idag. Utan där såg vi liksom en överhängande majoritet, framförallt av unga tjejer som var uppe och pitchade. Framförallt var det de som levererade de bästa presentationerna, de mest spännande företagen. Så det har liksom skett ett mindshift, skulle jag säga, bland unga. Tjejer tar mycket, mycket mer plats idag. Och liksom, från alla olika samhällsgrupper, från alla olika typer av förorter. Det är inte bara liksom centrala Stockholm som dök upp i våra sändningar. Utan det är någonting på gång, men vi kommer inte se den statistiken förrän om 5, 6, 7 år. Så jag tror mycket av det som vi pratar om här på scen och det som vi liksom vurmar för och försöker driva framåt, den förändringen, den är redan på gång. Det är ett fundamentalt annorlunda liksom tänk hos dagens ungdomar. Sen kan vi bli bättre. Vi måste få ut det här ännu mer till ännu yngre barn. Man börjar tänka på att liksom framgång är inte att gå med i ett gäng, till exempel tjäna pengar på liksom kriminalitet eller något annat. Utan framgång är att bli rockstjärna och stå med sitt eget företag, oavsett om det är liksom kiosken på hörnet eller om det är att starta ett nytt Spotify. Ja.
Men jag är ändå försiktigt hoppfull med tanke på det som vi har sett. Så jag tycker det finns en stark drivkraft just nu. Superintressant. Jag tänkte innan vi går vidare och utvecklar det, för jag tänkte också att jag skulle försöka fånga upp det, Jakob. För du har ju gemensamt med både Deka och även här att gjort den här entreprenöriella resan. Men idag har du ju en roll där du investerar i andra verksamheter och där du går in och stöttar nya entreprenörer. Ja. Och jag har sett Draknästet, jag tycker det är superkul. Och jag lite anekdotiskt känner igen det här du beskriver, att det kanske inte alltid är den mix av profiler av entreprenörer man skulle förvänta sig spontant, och det är ju en del av det som jag tycker är så kul med programmet. Men har det konkret varit så att du har fått upp ögonen för möjligheter som du inte själv hade funderat på, eller kanske stött på så som du tittar på investeringar löpande genom Draknästet? Har det vidgat dina vyer i vem du har satsat på? Nej, det har inte vidgat vyerna så jättemycket, annat än att det har givit mig insikter. Just det här att tjejer är on the rise generellt när det kommer till företagande. Mm. Jäkligt smarta, otroligt drivna. Och framförallt om de börjar mycket, mycket tidigare än vad vi har sett tidigare. Så att där håller det på att hända någonting. Sen samhällsförändring tar ju alltid tid. Mm. Det som liksom konsumentbeteendeförändring generellt är en process som tar upp till 7 år. Liksom, ska vi få in ett nytt tänk bland konsumenter så tar det 7 år att implementera och genomföra. Så det är klart som tusan att den här förändringen i samhället, den händer liksom inte över natten. Så den insikten har man fått av Draknästet. Men i övrigt så är ju liksom de sociala medier som finns där ute idag är ju fantastiska kanaler för liksom att komma i kontakt med andra. Så ta LinkedIn till exempel. Det är ett enormt inflöde av liksom idéer och människor från alla delar i samhället. Mm. Sen tillbaka till det som du där kan säga. Man måste också försöka ta sig både tiden och kraften och liksom gripa tag i olika människor och lyssna på deras idéer, eventuellt coacha och i vissa fall också plocka upp. Men det är ofta tiden som begränsas. Innan jag släpper det och fångar upp det där även, jag har inte missat det, men jag tänkte bara, i och med den rollen du har idag, att du är en av dem som går in och investerar i nya, släpper fram nästa generation eller vad vi ska kalla det för. Och jag tror att du, Jakob, mentalt är ju definitivt där, att du är inte ängslig för att testa sånt som inte är traditionellt, nästan lite sådär klischémässigt vad man brukar satsa på. Med man menar jag det som ett väldigt vitt begrepp. Men vad, om jag ställer frågan så här, vad brukar vara avgörande för att få dig att tro på det? Vad är det du vill se för att känna, det här kanske är någonting som är lite cutting edge, lite annorlunda, lite nytt, men det här tror jag verkligen på. Allting behöver inte vara cutting edge för mig heller, utan det kan vara ganska basic, men i slutändan så handlar det om personer som sitter framför. Det låter lite klischéartat också, men det är, alltså jag har ju unga människor som vi har investerat i som är 14 år som hör av sig på LinkedIn och säger att det här är min idé och det här är min vision. Och det handlar om en tonalitet och ett självförtroende oavsett om man har byggt bolag tidigare eller inte. Mm. Och det självförtroende tror jag man får väldigt mycket från skolan, sammanhang och liksom, nätverk. Det kan vara liksom nätverk från idrotten till exempel, eller det kan vara nätverk från familjen eller vad det nu kan vara. Men att man har ett sätt att presentera sig själv med ett visst självförtroende. Mm. Då kan man liksom välja att chansa på sådana saker ibland, även om man inte tror att det ska bli en Klarna eller en Spotify eller en iSettle, utan det kan vara att stötta människan och driva vidare och se, den här resan tar personen så långt, blir det bra så blir det med största sannolikhet så att personen i fråga startar ett nytt bolag så småningom, och där kanske man kan liksom jobba vidare. Och det är även om man inte kommer från det bästa området eller från rätt skola eller vad det nu kan vara? Lite, jag skulle nästan säga tvärtom så är det lite som i idrotten. Att ofta är det så att de bästa idrottsmännen och kvinnorna är inte de som kommer från de bästa förutsättningarna, utan det är mer de som har hungern och liksom är vilja att ge hjärnet och på många sätt offra allt. Det är de som tar sig längst. Ja, förlåt, även jag ska släppa in dig nu, för du tidigare var med här och ville haka på. Det är så bra när Jakob lyfter det, för egentligen det är synsättet av just de vita gubbarna som Jakob som faktiskt måste ändras. Mm. Tyvärr, för det är ni som har kapitalet och ni har makten, och förstår inte ni att ni har den makten som behöver ändras, det är då vi inte får till en samhällsförändring. Mm. För precis som du faktiskt säger... Det är jobbigt att bli definierad som gubbe. Det får du leva med. Ja. Nej, men jag pratar ju positiva termer. Gubbar är också bra. Ja.
Men vad jag tror att man måste ha med sig, det är synsättet. Jag tror att många med den makten har ett synsätt om att kanske inte förstå vart kraften och potentiella kraften finns. Tyvärr nu råder en bild om utanförskapsområdet som är en negativ bemärkelse. Men det är faktiskt en liten procent. Större delen av de människor som kommer där. Och jag har nu under det här året haft entreprenörskapsutbildningar från ungdomar från särskilt utsatta områden med 120 stycken. Du vet, deras kamp om framtiden, deras kamp om att lyfta sina föräldrar ur fattigdom, ändra förutsättningarna för familjens ekonomi, det är en sån enorm drivkraft. Tar man tag i den och ger den liksom de förutsättningar som finns, det är det som växer. Men tyvärr ser inte alla detta. Men många är rädda. För tyvärr som måste jag liksom vara med och bekräfta det du säger. Jag fascineras över hur många vita medelålders män med glasögon som är så jävla lata och som är så nöjda i sin situation och som inte är sugna på att vara med och förändra till det bättre. Jag menar, så många just sådana stereotyper som jag pratade om, som vi har hört av oss för att liksom försöka vara med och driva förändringen i. Vi börjar i Upplands Väsby som är liksom... Vi startar där, får vi se hur långt vi tar det. Men som liksom ser på det som vi gör och det som många andra gör och som bara är nöjda och liksom åker ner till Torekov och kör sommaren som vanligt och sen så åker tillbaka och låtsas som det regnar runt omkring. Att man behöver lite mer framåtlutan, lite mer sug att vara med. Så att det är kanske där vi ska börja, de vita gubbarna. Det är där vi ska liksom sätta in stöten. Jag tror att de kommer snart att förstå att om inte de breddar perspektivet så är det en investeringsförlust som de faktiskt kommer göra. Frågan är bara när de fattar det. Men det är lite som vi diskuterade innan. Jag tycker, om man tittar på liksom de sociala hållbarhetsaspekterna, det är lite där klimatet var för 10 år sedan. Liksom, alla pratar om det, ingen vet riktigt hur man ska få in det i affärsnyttan. Mm. Många vill liksom checka av en del i en årsredovisning och säga att vi är visst socialt engagerade. Men man har liksom inte riktigt modellerat fram hur fasen det här faktiskt ska bidra till företagen heller. Så jag upplever ibland att många företag vet inte riktigt hur de ska navigera. Utan man är jäkligt bra på klimatet. Där får man både affärsnytta och nytta för klimatet. Men liksom, de andra delarna har man inte riktigt lurat ut. Det finns några bolag som är jäkligt bra på det. Till exempel Nordea. Men de andra skulle behöva utbildas lite i hur faktiskt det kan bidra till affärsnyttan och resultatet på sista raden. Men för mig börjar det någonstans i kunskap. Det börjar med att kunna förstå hur ser samhället ut idag och sen kunna översätta den kunskapen i ett strukturellt arbete. Och där tror jag att vi alla har en väldigt viktig roll, alla ni sitter i publiken, alla ni som lyssnar in, är att tänka själva, vad kan jag göra som gör skillnad? Och det behöver inte vara ett jätteprojekt som tar 10 år. Det kan vara det här lilla, lite som du är på, Evin. Hur kan man själv ta hand och kroka arm med en person eller två personer och stötta den i dens resa genom coachning eller öppna sina nätverk eller vad det nu kan handla om? Mm. Så jag tror att ett skulle jag säga kunskap, och där har vi alla ett ansvar att om man har insikten att dela med sig av de insikterna så att fler får dem. Och sen två, jobba mer strukturellt på att vad göra skillnad i det lilla, i det dagliga. Mm. Kan vi göra mer på Nordea, Lotta? Absolut. Mm. Varje dag i veckan kan vi göra mer. Mm. Och jag håller med, Jakob, du har nämnt att vi gör mycket bra grejer. Och jag är jättestolt att vi gör mycket bra grejer. Men jag ser också att ingen kommer vilja jobba hos oss om vi inte gör mycket bra grejer. Om vi inte tar samhällsansvar och inte är så där snälla som jag sa tidigare, som vi ska vara. Mm. Så att för att vara en attraktiv arbetsgivare så måste vi ta ansvar i samhället. Det ser vi varje dag i de dialogerna som vi har när vi anställer. Mm. Och jag skulle säga att ingen vill nog göra affärer med oss heller om vi inte tar det ansvaret. Så att det går ju, det är inte bara samhällsnytta här utan också det finns ju en affärsnytta i det. Mm. Lite som även Jakob säger, som bank måste ju vi spegla vilka våra kunder är och också vilka de kommer att vara imorgon. Så att det blir ju rent affärsdimensioner i det. Och så handlar det om att göra rätt för att det är rätt att göra så. Mm. Ja, eller du måste ju kunna titta dig själv i spegeln när du vaknar varje morgon och tänka att jag har gjort någonting bra och jag har bidragit till någonting bättre. Mm. Och varje dag i veckan så gör vi någonting lite bättre. Mm. Men det där är jätteintressant. Och så tror jag de flesta tänker, men det tror jag alla vi tre har upplevt. Ofta när man står framför ett företag så i slutändan så landar det i budget. Ja. Och det är någon som ska fatta beslutet om att allokera en viss mängd pengar till ett visst projekt som stöttar
något särskilt initiativ. Mm. Och då räcker tyvärr inte argumentet att man ska göra det för att det är det. Man ska göra det. Mm. Utan det måste leverera någonting mer än så. Det kan vara budget, men det kan också vara tid. Absolut. Budget är inte bara pengar. Alltså, det kan ju vara flera saker. Och jag kommer tillbaka till de här volontärtimmarna som vi har. Det handlar inte bara om att allokera pengar till någonting, utan det handlar också om att allokera tid och dela kunskap och öppna nätverk, vilket jag tror är otroligt viktigt. Men där känns det som att ni har kommit längre än många av de bolag som jag har träffat i kapacitet och det som vi håller på med. Där har ni liksom funderat ut på hur liksom det här ramlar ner på sista raden också. Och där det jobbet måste göras i många bolag. Så kanske är det den panelen ni ska köra nästa år. Lära företag nyttan av social hållbarhet. Vi börjar med att göra det här. Mm. Så att vi liksom når ut till så många som möjligt. Och jag vet att ni två båda också träffar mycket företag för att sprida den här kunskapen. Och jobba liksom med konkreta initiativ med att förändra till det bättre. Mm. Jag har märkt av att, nu ska jag inte prata negativt om företagen, men jag tycker att man har haft ett synsätt där man tror att man kan köpa sig fri från ansvaret genom pengar. Mm. Och jag tror att vi måste komma bort från det. Pengar kan lösa en del tillfälliga projekt och en del långsiktiga lösningar, men för samhällsförändringen så måste man öppna dörrarna. Mm. Och det tycker jag man ska tänka på. Sluta köpa er fri med pengar. För det kommer inte rädda Sverige. Men sen märker jag, och det kanske du också gör, Däckar, när vi är ute, att det är otroligt många som vill, men de vet faktiskt inte hur man ska göra det. Jag kan få företag som hör av sig och säger så här: du, jag har läst den här artikeln när du har varit med, och vårat företag vill också göra, men hur träffar vi ungdomar i förorten? Och man skrattar åt det, men man ska inte göra det. Vårt land är så pass segregerat att vi inte har det naturliga mötet. Och då måste man bara vara med och skapa den där bron i det hela. Så att jag tycker det finns en positiv kraft. Vi måste bara gasa upp det. Men där uppmanar jag verkligen så här, våga ta kontakt med de som du tror jobbar med den målgruppen. Vare sig om det har hört av sig till dig, mig eller till någon av er, eller om man bara googlar inkubator i förorten. Så våga höra av er. Exakt. För det är inte så enkelt att veta alla gånger vad man ska göra eller hur man ska göra det. Utan våga höra av er. Man kan stötta genom er också. Precis, man kan stötta via oss, man kan stötta via Changers. Det finns så många initiativ. Det finns tusentals initiativ, det kan jag lova. Mm. Det är inte brist på människor som vill lösa problemet. Och framförallt i förorten, jag ser en större mobilisering idag än jag någonsin har sett. De här 10 åren har varit med i branschen. Mm. Så att det finns gott om ambitiösa individer som vill lösa och löser. Och jag vill slå slag för en grej. När vi träffar många bolag, och nu känns det som att vi bara bärsar alla bolag, men det finns bra bolag som Nordea. men när man träffar bolag och presenterar sig själv eller pitchar sin idé, och jag har även rest en fond, så jag har träffat massa som Jakob. Nu får vi ta det som referenspunkt. Det finns många som vill. Det finns massa vita gubbar som också har investerat och tror på det här. Mm. Så det finns några. men de flesta, jag får ju alltid frågan, är det välgörenhet? Och jag bara, men jag har ju gått igenom, FI har startat en fond. Det är absolut inte en välgörenhet. För då går man inte igenom den processen. Men det beror på vilken synsätt man har på människor och potential. Var finns potential? Vilka kan jag tjäna pengar på? Mm. Och det är samma sak för bolagen. De måste veta att det finns en affärsnytta i mångfald. Och där måste vi titta på andra länder. USA liksom i all ära med sina utmaningar, eller UK. De ligger långt före de här frågorna. Där man verkligen har kunnat integrera en stor del av utlandsfödda eller invandrare in i samhället, och där man ser migration eller invandring som innovation och liksom en tillgång i samhället. Och ändrar vi synsättet, tänker vi att okej, 50% av Järva är en potential liksom medarbetare eller investeringsbar case, då hittar vi liksom möjligheter att göra det här. Men som sagt, jag vill se slag för att bolag många gånger vill säga att de vill hitta någonting innovativt. Att man ska göra någonting nytt och man ska lösa problemet på ett nytt sätt. Och det tycker jag är fel. Och där kan jag också säga att myndigheter gör samma misstag. Men många har gjort det här i 10-15 år eller har en lösning som funkar. Titta på dem. Vad finns det? Vilka funkar? Vilka når faktiskt ut till den målgruppen man vill jobba med, och försök samarbeta med det snarare att du ska hitta den som är på första sidan på DI snarare. Mm. Mm. Men jag tycker det är också, jag förstår företagen i att de tycker att det är svårt att hitta de här ungdomarna och liksom försöka få dem engagerade i, och vi pratar om entreprenörskap här. Men det var det som jag tyckte var så spännande med Draknäs. Det var liksom första gången man på ett brett sätt kunde komma ut till
till nästa generation och liksom förklara hur spännande entreprenörskap är oavsett vilken nivå man lägger sig på. Och det fantastiska med SVT i det här fallet är liksom räckvidden. Men vi har, alltså jag har träffat så många ungdomar. Det fick ett fantastiskt genomslag framförallt i skolorna. Alltså impacten som Draknästet hade på gymnasier och högstadier. Det tror jag man, det kommer man se effekt av om 5-10 år när de här ungdomarna blir äldre. Det är folkbildning på ett fantastiskt sätt. Jag tror att det är så man också måste liksom engagera, inspirera och upplysa om det spännande i företagandet. För det svåra är verkligen att få, och det vet vi ju alla, det är otroligt svårt att ta steget och hoppa och våga ta steget och starta företaget. Man har massor med bra idéer i duschen, där liksom tandborsten som ska borsta själv och tvålen som inte löddrar och alla såna här saker. Och man tänker att fasen, hur svårt kunde det vara att starta en musiktjänst? Men det största problemet är att ta steget och våga. Det är där de flesta faller bort. Så att fortsätta med folkbildningen, UF i skolorna, liksom hela vägen ner som sprids över alla kommuner ut till alla ungdomar. Det är på något sätt där det startar och sen så kan företag hjälpa till så mycket och fortsätta förverkliga de där drömmarna. Men jag tror väldigt, väldigt mycket på just utbildning i väldigt unga åldrar och visa på charmen och spänningen i att våga ta steget och starta företag. Sen får vi inte glömma bort att Sverige som entreprenörsland är otroligt framgångsrikt. Alltså vi har hundratals år utav framgångsrika entreprenörer, allt ifrån uppfinningen av blixtlåset till stora bolag. Vi har nämnt Spotify, Klarna, iSettle och så vidare och så vidare. Och idag rankas vi ju som ett av de bästa länderna när det kommer till innovation. Vi får inte glömma bort det. Och utöver det så är vi rankade som ett av de bästa länderna i termer av glädje och happiness. Så att liksom, och jag tror att det handlar ju om att fortsätta på den här resan, på den här entreprenörsvågen, och fortsätta engagera all den potential vi har i Sverige. Och här måste ju alla med. Alla ifrån kvinnorna vi har pratat om, alla ifrån som kanske bor i mer utsatta områden, som inte har rätt nätverk. Alla de här måste med för att då framgent fortsätta vara ett världsledande entreprenörsland. Och inte bara det, även landsbygden. Jag är från Bollnäs, även om min dialekt liksom har försvunnit lite. Men vi vet också, faktan finns där ute, att alldeles för få satsningar sker, även om norr liksom blommar på det sättet. Men vi måste se potentialen i hela landet. Jag tror vår nästa stora export kommer vara det som är lugnt, skogen och bort från liksom de förändringarna som sker i samhället. Så snart är det det vi kommer sälja, och då kommer Bollnäs vara på kartan. Eller det här cold-cation. Jag har hört att det är otroligt många som vill komma hit. Jag säger att det är riktigt kyligt här i Båstad idag, kan jag säga. Ja, det är här man ska komma på cold-cation. Klimatförändringar är förfärliga, men Sverige är en relativ vinnare då i form av framtida turistnäring och så vidare. Så även om du nu är Bollnäs eller hela landet, det får väl framtiden utvisa. Det börjar bli dags för oss att runda av samtalet, så jag tänkte egentligen bara som slutkläm slänga ut en fråga om någon eller ett par av er vi känner er manade att svara. Om man tänker sig någonting konkret som man skulle kunna göra, och då med man menar jag antingen som investerare, coach, långivare eller entreprenör eller för myndighets- eller samhällshåll, för att mer låta alla få som vill och kan få vara med att ägna sig åt entreprenöriell aktivitet. Någonting som finns på en sorts önskelista som vi skulle vilja slänga ut, vad man kan göra. UF för alla barn. Ja. I tidig ålder. Ja. Det är världens bästa inkörsport till entreprenörskap. Och skolan. Skolan, ja. Absolut. Mm. Och tidig ålder, Jakob, då pratar vi... Ja, men det, jag menar, min dotter är 11 och hon är jättesugen på att liksom börja sälja rosa kepsar på nätet. Och det är inte så himla stort, det kostar inte så himla mycket att börja med det. Ja. Så att företagande och UF kan börja från 7:e klass, 6:e klass. Ja. Jag tror att man måste bryta, man får inte göra en så stor grej utav det. I mitt jobb pratar jag med otroligt många förmögna svenskar. Och många vill, om inte alla, vill ge tillbaka. Och då tänker man så här, då måste jag starta en stiftelse. Och det kommer ta jättelång tid och bla bla. Man kan vara filantrop i andra termer än att ha en stiftelse. Jag tror att vi alla kan göra någonting. Vi alla kan vara filantroper och ge tillbaka till samhället. Mm.
man kan göra mer saker som Jakob gör som kanske också gör skillnad snarare än att etablera en stiftelse. Det Jakob gör är otroligt många timmar bakom det arbetet, måste jag säga, med RQT och Samecamp. Jag tror att jag tänker i ännu mindre termer än det. Så att, även det kan någonting från entreprenörshåll som ni skulle vilja se, som ni tror skulle göra stor skillnad. Se till att öppna en dörr som du inte brukar göra. Det är otroligt lätt. Våga göra det och framförallt gå från ord till handling. Jag möter alldeles för många som pratar men inte gör. Förebilder. Vikten av förebilder är otroligt viktigt. Att kunna se sig själv i framgång, kunna känna sig igen i framgång. Det kan vara kulturellt, socialt, på alla möjliga. Så framhäv. Jag tänker att många i publiken, många som lyssnar har säkert otroligt duktiga medarbetare eller kollegor eller annat, utan framhäv det man vill locka. Vill du locka unga talanger, framhäv liksom din yngsta talang och få dem liksom vara the poster girl eller boy, så att man känner, okej, här känner jag igen mig. Man måste kunna känna igen sig i det man vill göra, vare sig det är framgång, utbildning, entreprenörskap. Måste kunna se att vägen, det går att göra. Så det finns många som mig som vågar sparka dörrar, men alla orkar inte dra den fighten. Då är det enklare att se att någon har gått den stigen. Så att framhäva förebilder och förminska inte vikten av förebilder. Det är så stor, stor inverkan på människor. Då säger jag tack för ett fantastiskt, trevligt och informativt samtal. Tack snälla. Tack så jättemycket. Och tack för att ni var med och tittade.